Sveriges största källa av den radioaktiva isotopen cesium-137 fanns under 1961 gömd just här i skogarna på Bogesund utanför Stockholm. Radioaktivitet mitt ute i skogen, kan det verkligen stämma och varför? Jag åkte ut för att rekognosera och visst fanns det spår i de här skogarna som man inte direkt stöter på i vanliga fall. Men den här historien kräver fakta. Så jag vände hemåt till skrivbordet och djupt nere i arkiven. Arkiven gav visserligen en del fakta som också bekräftades av lokalbor. Det dök upp spår av experiment och forskning, strålkanoner, försöksfält och genetiska mutationer. Men alla spår syns inte med blotta ögat. Det kräver ytterligare ett besök på den här platsen och den här gången med mätinstrument. Frågorna och mystiken växte. Vad hände här egentligen och finns spåren av de här radioaktiva experimenten kvar idag? Vi kommer att röra oss över stora områden i skog och mark på jakt efter både synliga och osynliga spår av den här relativt okända verksamheten i Bogesund. Med oss har vi inte bara vår nyfikenhet utan också en strålningsmätare som förhoppningsvis kan ge oss några ledtrådar längs vägen. Trots att de här markerna och skogarna känns skapligt ensliga så är vi faktiskt nära Stockholm. Närmare bestämt på en stor halvö i den inre skärgården, precis öster om Täby. Naturen här på Bogesundslandet är varierad. Ett småkuperat landskap med hällmarker, djupa barrskogar och lummig lövskog. Nästan helt omsluten av vattnet. Platsen har varit bebodd sedan stenåldern, men det var under 1600-talet som historien tog fart på allvar när Per Brahe den yngre lät uppföra Bogesunds slott. Men det dröjde till 1946 innan Bogesunds moderna historia tog en helt ny vändning. Genom den unika tvångslagen Lex Bogesund inlöstes marken från ätten från Höpken. Officiellt handlar det om vanvård, men den verkliga drivkraften var Stockholms stad som ville säkra marken för framtida bostäder då Stockholm vid den här tiden växte kraftigt. Planerna föll dock på att ett brobygge från Lidingö ansågs bli alldeles för dyrt. Men det var inte bara bostäder som planerades här i Bogesund. För 1968 fanns det långt gångna planer på att bygga ett gigantiskt kärnkraftverk mitt här på Bogesund i samma storleksklass som Ringhals utanför Varberg. Marken var redan reserverad och planeringen samordnad och kommunen var mycket positiv. Tanken var också att kunna släppa ut kylvattnet i Askrikefjärden mot Lidingö. Den här satsningen beräknades att kosta 2,5 miljard kronor. Vilket motsvarar ungefär 30 miljarder i dagens penningvärde. Intressant att man vid den här tiden blickade hela 30 år framåt i tiden för att kunna säkra Stockholms elproduktion inför 2000-talet. Rent tyst och snyggt som man sa om kärnkraften på den här tiden. Men långt innan kärnkraftsplanerna fanns det en helt annan verksamhet som sakta växte i de här skogarna. En verksamhet som skulle förändra det svenska skogsbruket i grunden. Vi får komma ihåg att skogen faktiskt har byggt upp det här landet. Under decennier var skogen Sveriges gröna guld, motorn som höll ekonomin uppe och finansierade hela välfärdsbygget. Men för att behålla försprånget på världsmarknaden krävs ständig utveckling. Det behövdes träd som växte snabbare, tålde mer och gav bättre avkastning. För om forskarna lyckades höja kvaliteten på träden med bara några få procent skulle det här lyfta skogsbrukets vinster med hundratals miljoner om året. Skogsforskningsinstitutet hade länge letat efter ett försöksfält nära Stockholm.
Och när den genetiska avdelningen startade 1946 blev behovet akut. Efter en noggrann undersökning 2 år senare pekades den västra delen av Bogesund ut som den absolut bästa platsen. Området var på ungefär 500 hektar och det var lätt att nå för forskarna. Etableringen av försöksverksamheten fokuserades till gården Röskär som genomgick omfattande renoveringar. Den gamla huvudbyggnaden förvandlades till ett institutionshus med kontor och moderna laboratorier. Längs grusvägen uppfördes även personalbostäder, växthus, laboratorier och en egen värmecentral för att hålla igång den här verksamheten året om. Lite i skymundan från de vanliga forskningsbyggnaderna ligger en betydligt mer anonym byggnad. Den är betonggrå, sluten och liknar mest av allt en bunker. Men vad den här märkliga byggnaden faktiskt hade för en uppgift är fortfarande för mig okänt och åsikterna går lite isär här. Vissa menar att det rör sig om en större jordkällare eller kanske en iskällare, medan andra, inklusive jag, pekar på att det här var någonting för forskningsstationens behov av säkra utrymmen. Förutom strålningsförsöken ute i skogen skedde det även röntgenbestrålning inomhus. Kanske skedde det just här inne, en teori som delvis stärks av arkivbilder som visar röntgenapparater i mycket likartad miljö. Utöver Röskär tog även markerna runt Grabbtorp, Holminge och Ärnvik i anspråk. Hela det här enorma området delades upp i sektorer och kartlades minutiöst för att påbörja experimenten. Vi kommer återkomma till de här radioaktiva experimenten senare i avsnittet. Vill du stödja kanalen så gör du det enklast med att prenumerera och titta på fler avsnitt. Klicka på länkarna i slutet av filmen för att se avsnitt som både jag och algoritmen rekommenderar. Skogen vid Holminge och Ärnvik etablerades ett så kallat riksarkiv för träd. Syftet var att förädla, ympa och för all framtid bevara de absolut bästa arvsanlagen och svenska barr- och lövträd. Man letade efter så kallade plusträd. Elitträd med exceptionella gener, spikraka stammar och hög motståndskraft mot både sjukdomar, frost och insekter. När man går här i skogarna i Bogesund kan man fortfarande stöta på de här. Träd märkta med en målad vit ring och ett unikt serienummer runt stammen. Det här var skogens superträd och forskningen var extremt detaljerad. Bland annat dokumenterades trädens fröer i över 100 000 unika fotografier. För att säkra framtidens skogsbruk insåg man också att utländska trädslag behövdes testas. Här samlades vedartade växter från både Nordamerika och Östasien för att studeras i unika konstgjorda skogsmiljöer där man mätte tillväxt, kvalitet och anpassning till det svenska klimatet. Men forskningen handlar inte bara om att hitta och odla de starkaste träden utan också att hitta de svagaste. Bakom den svenska tallens friska gröna yta döljer sig nämligen en hemlighet. Dolda mutationer och genetiska defekter som i vanliga fall är dödliga för träden. För att förstå skogens inre hälsotillstånd startades en enorm studie på försöksfälten. Forskarna undersökte drygt 1 miljon planter från över 1000 olika moderträd. Genom att driva upp och studera avkomman under helt kontrollerade former kunde man isolera unika färg- och genförändringar. Mutationer som är så svaga och defekta att de nästan aldrig hade överlevt på egen hand ute i skogen. Forskningen här ute i Bogesund expanderade i takt med samhällets behov. Och när kriserna slog till hamnade skogen i fokus. Under andra världskriget stoppades importen av kreosotolja helt, vilket skapade en akut kris för landets el- och telenät. Utan ett fungerande rötskydd skulle miljontals trästolpar ruttna bort bara på några år.
Man tvingades ställa om och omfattande försök drogs igång på flera platser i Sverige och här på Bogesund för att testa nya impregneringssalter. Resultatet visade att det inhemska Bolidensaltet var det som fungerade absolut bäst för att rädda el- och telefonstolparna. Materialforskningen på trä slutade inte där, för så sent som 1985 inrättades ett nytt stort provfält på Bogesund för att testa trä och måla färg i verklig miljö. Ett fält som användes i årtionden av internationella tillverkare, och en kul detalj är att tester från 1986 fortfarande var intakta så sent som 2019. Idag finns bara enstaka träbitar kvar av den här verksamheten. Men platsen man valde för detta färglaboratorium på 80-talet var inte slumpmässig. Man placerade det exakt ovanpå ett av institutets absolut mest hemlighetsfulla områden från 50-talet. Ett område där träden inte skyddades med salt utan utsattes för radioaktiv strålning. Efter andra världskriget svepte atomåldern över Sverige. Intresset för radioaktivitet exploderade. Inte bara militärt utan även inom biologin. Under 1950- och 60-talen drog man igång experiment här ute som idag känns helt science fiction. Man började nämligen bestråla levande växter och träd. Men till skillnad från den militära forskningen var målet att inte förstöra utan att förändra. Själva gammastrålaren placerades på 2 olika platser runt Röskär och var en mekanisk, livsfarlig konstruktion. När ett experiment startade hissades den radioaktiva källan upp till en höjd av ungefär 75 cm över marken så att strålningen kunde spridas fritt över försöksfältet. Men så fort arbetet avbröts sänktes källan ner i säkerhet under markytan, ner i en underjordisk kammare byggd av tunga betongblock och blystavar. Säkerheten var rigorös. Hela nedsänkningen var förreglad så att grinden in till bestrålningsområdet inte kunde öppnas om strålningskällan inte hade sänkts ner i marken först. Hela enheten fjärrstyrdes på ett säkert avstånd, långt utanför det här Gunnebostängslet som spärrade av området för att hindra människor och även vilda djur för att kliva rakt in i det här osynliga strålningsfältet. 1956 så beviljades då ett anslag på nära 41 000 kronor för att bygga det här gamma-aggregatet i Röskär i Bogesund. Det var skapligt mycket pengar på den här tiden. Ungefär motsvarande vad en hel villa kostade i grannkommunen i Täby under samma tidsperiod. Den första anläggningen som byggdes laddades med en kobolt 60-källa med en styrka på ungefär 60 curie. Om du hade stått oskyddad 1 meter från källan hade du bara på några minuter nått gränsen för vad en strålarbetare fick ta emot under ett helt år. Men bara 3 år senare, 1959, slutfördes en större modernisering. Det gamla aggregatet skickades till Balsgård i Skåne för att bestråla fruktträd och ersattes av en avsevärt kraftigare strålkälla, inköpt från Storbritannien. Den här gången laddades anläggningen med den radioaktiva isotopen cesium-137 på otroliga 800 curie. Curie är faktiskt den äldre beteckningen för radioaktivitet. Idag så mäter vi det i becquerel istället. Och styrkan på 800 curie var faktiskt direkt dödlig. På 1 meters avstånd hade du fått en dödlig dos strålning på mindre än 20 minuter. Strålningsmätaren jag har med mig idag det är ett känsligt instrument. Jag har inte undersökt hela skogen men koncentrerat mig på de här platserna där strålningsförsöken skedde. Jag fick visserligen några mätvärden som låg något över bakgrundsstrålningen men överlag är siffrorna låga.
Men det är ändå ett faktum att det är just här där testerna pågick som mätaren faktiskt ger lite utslag. Fortfarande låga nivåer som kan bero på helt andra orsaker naturligtvis. Jag är ganska säker på att jag har hittat en av de här platserna som har gömt sig under mossan. Spår finns kvar och det här är märkliga saker som fortfarande finns kvar ute i skogen i Bogesund. Enligt dagspressen fanns Sveriges absolut största källa till cesium-137 gömd just här i Bogesund under 1961. Men självklart så pågick andra mindre kända radioaktiva experiment runt om i landet, som hos FOA i Grindsjön och till och med djupt inne i Henriksdalsberget mitt i Stockholm. Själva strålkällan i Bogesund förvarades i en behållare av platina och rostfritt stål inuti en blyskärmad förvaringscontainer som vägde ungefär 250 kilo. Den här känsliga utrustningen transporterades mellan platserna av en traktor, men de kraftiga skakningarna var för riskabla. Så istället så byggde man en så kallad dekavillbana, en smalspårig järnväg direkt ut i området. Och gräver man lite under mossan så kan man fortfarande hitta fåtal rester kvar av den här banan. Men det mesta av den här minijärnvägen på Bogesund är borta idag. Området runt Bogesunds strålningsförsöksfält har sannolikt sanerats och dekontaminerats sedan länge. Men här och var i skogen runt Röskär finns en hel del rör för grundvattenavläsning kvar. Några av dem står i direkt anslutning till de här gamla radioaktiva fälten. Kanske vill man fortfarande hålla koll på gårdagens forskning. Men vad var det egentligen man hoppades uppnå här ute i Röskär? Genom att bestråla frön och plantor ville forskarna framkalla medvetna mutationer för att hitta positiva egenskaper. Som snabbare tillväxt eller bättre motståndskraft. Samtidigt användes de radioaktiva isotoperna som spårämnen för att kartlägga exakt hur näring rörde sig i trädens vävnader. Försöken här ute gav också oväntade biologiska upptäckter. Lövträdet poppel visades tåla enormt höga stråldoser medan barrträden dog nästan direkt. Förklaringen gömde sig på cellnivå. Barrträden hade betydligt större kromosomer, vilket gjorde dem extremt känsliga för radioaktiv bestrålning jämfört med poppens små kromosomer. Även andra bestrålningsexperiment utfördes, bland annat på en vanlig smörgåslimpa som efter bestrålningen höll sig ätbar under lång tid utan att bli möglig eller torr. Förutom träd och frön bestrålar man korn, vete, bönor och potatisplantor. För kornets del lyckades man få fram sorter med styvare strån som var lättare för maskinerna att skörda. De här resultaten visades även upp internationellt på konferenser med fokus på fredliga användningsområden för den här osynliga kraften. Men kalla kriget hade ju precis bara börjat. Enligt dåtidens dagspress skulle det kraftfulla cesiumet i Röskär användas till studier av både växter och djur. Men några spår av faktiska djurförsök med strålning går inte att hitta. Däremot är det bekräftat att man under flera decennier bedrev vanlig biologisk viltforskning här ute. Denna omfattande rådjursstudie startade redan 1968 och genom åren har forskningsmaterialet kommit till att omfatta ungefär 3500 individer här från Bogesund. Den här långsiktiga viltforskningen på rådjur i Bogesund tillsammans med arbetet vid forskningsstationen Grimsö ligger till grund för merparten av den kunskap vi har idag om sambandet mellan rådjur och fästingsburna sjukdomar.
När det gäller just strålningsförsök på djur så förblir den här enstaka tidningsartikeln det enda spåret som jag har lyckats hitta. Men det finns en underliggande teori. Det kan ju faktiskt vara så att forskarna här ute arbetade med ett helt annat, mer djupgående uppdrag, kanske i samarbete med forskare från andra, mer hemliga institutioner. Under 1950- och 60-talet var Sverige mitt uppe i det svenska kärnvapenprogrammet. Den militära forskningen ledd av FOA, Försvarets forskningsanstalt, samarbetade med den civila på flera sätt. AB Atomenergi forskade för militären, vilket ledde till forskningsreaktorn R1 vid KTH mitt i Stockholm. Och Sveriges första stordator, QZ, var också ett resultat av civilt och militärt samarbete. Det är därför inte alls osannolikt att utrustningen och resultaten från strålningsexperimenten i Bogesund delades med försvarsforskningen. Vid den här tiden så skiftade FOA nämligen fokus från att utveckla en svensk atombomb till den så kallade skyddsforskningen, det vill säga hur man bäst skyddar sig mot atomvapen. Man var extremt angelägen om att utvärdera hur radioaktivitet skulle spridas i näringskedjan och hur naturen, jordbruket och i förlängningen befolkningen skulle påverkas av ett eventuellt kärnvapenanfall eller radioaktivt nedfall. Merparten av FOAs skyddsforskning skedde i Grindsjön, Ursvik och i Umeå. Men FOA förlitade sig också på samarbeten med civila forskningsinstitutioner för att studera hur strålning påverkade levande organismer och ekosystem. Om det fanns ett samarbete mellan Skogsforskningsinstitutets atomexperiment och FOA är inte bekräftat. Men bara några kilometer från de här resterna i Bogesund så finns en helt annan plats där både civila myndigheter och militärens vägar garanterat har korsats. Men det är en helt annan historia. Som alltid, tack för att du tittade.